Den 1 december friades SD-toppen Kent Ekeroth i Svea hovrätt efter att tidigare ha dömts i Stockholms tingsrätt. Ekeroth friades från en dom om misshandel efter ett bråk i en krogkö på Stureplan i Stockholm. Trots den friande domen uppmanade Sverigedemokraternas partiledning med partiledare Jimmy Åkesson och gruppledare Mattias Karlsson i spetsen Ekeroth att lämna justitieutskottet. Ekeroth har genom åren gjort ett gott arbete med politikutveckling på det kriminalpolitiska området. I sitt val av livsföring, uppförande och omdöme har Ekeroth dock inte lyckats leva upp till de höga krav som partiet ställer på en företrädare i kriminalpolitiska frågor, skrev Karlsson bland annat i ett pressmeddelande. Ekeroth höll inte med om att han borde lämna justitieutskottet, men valde att följa partiledningens önskan. I riksdagen sitter Ekeroth dock kvar. När riksdagen öppnar i januari gör han comeback efter att ha varit borta sedan november 2016. Det är oklart vilken roll Ekeroth kommer att få, det skriver SVT Nyheter nu. Jag lämnade in ett par motioner i höstas och kommer att vara med i en del debatter i vår. Bland annat om utvisningar av kriminella invandrare i den utrikespolitiska debatten, säger Ekeroth till SVT Nyheter. I höstas uttalade Mattias Karlsson sig i SVT om att man som riksdagsledamot inte ska vara ute klockan 05 på morgonen och om någon skriker okvädningsord åt en och man har polisen med sig så ber man polisen hantera det. Man behöver inte gå fram och tjafsa med personen då. Det uttalandet ifrågasätter Ekeroth skarpt. Till SVT Nyheter säger SD-toppen: Mattias Karlssons uttalande om att jag har utegångsförbud efter en viss tid är väldigt konstigt med tanke på att han själv är ute och festar, och det är heller inget som har kommunicerats i justitieutskottet, och jag har också gjort ett bra jobb i utskottet, säger Kent Ekeroth.